Jag heter Harsandra. Jag jobbar som projektledare på Riksteatern. Och så är jag fotograf också. Jag bor i 4 världen. Den där världen, hörande världen, förorten och det här som folk anser vara svenskt. Everybody's been saying. Min familj är... det är mamma och pappa. De bor i Göteborg. Så har vi en liten hund. Min lillebror som bor i Norrland. Och min lillasyster bor i Örebro. Vi är kurder. Jag och mamma var i Kurdistan. Jag är född i Kurdistan. Sen så blev det... Det är ganska oklart för mig, men jag har för mig att det hade med Iran-Irak-kriget. Och så jag och mamma flydde till Iran. Vi bodde där ett tag. Tills pappa hittade oss igen och då flyttade vi till Sverige. Mamma har ju berättat att det var ganska knasigt när vi kom hit och sådär. Men det är liksom från deras perspektiv. Jag själv minns inte det så mycket. Det jag minns, alltså vi bodde ju här i 1 månad innan min lillebror föddes. Det minns jag. För då var jag i sjukhuset och hade liksom en bebis runt mig. Bara, vad är det här? Så det minns jag. Jag minns mina kusiner i Gävle. Sådana grejer minns jag, men inte just så här att träffa pappa igen. För mig har det inte känts som att jag har liksom miss out av min pappa i mitt liv när jag var liten. Jag har aldrig ställt honom frågan om han hade blivit påverkad av sin hörselskada. Jag vet bara att han är hörselskadad nu. Sen om han hörde bättre förut. Alltså ju längre tid det går desto sämre hör han. Idag måste vi nästan skrika i telefon för att han ska höra. Och det är ganska kul för att han bryr sig inte. Han är såhär, ja okej, bra, hejdå. Det är såhär, hallå, svara på frågan. Det är vi som drabbas av det. För att han inte riktigt tagit tag i saken och lärt sig teckenspråk. Och det är ganska ironiskt för mamma har lärt sig teckenspråk. Och hon är hörande. Jag flyttade till Örebro när jag var 15 för att Riksgymnasiet vid döva och hörselskadade ligger där. Där lärarna själva är döva och hörselskadade och teckenspråkiga. Och klasserna är mindre. Och då är det döva och hörselskadade i hela Sverige som samlas där i 3-4 år och går i gymnasiet ihop. Och jag har gjort den resan. Tog studenten 2014. Min lillebror har gjort det där. Han har tagit studenten. Och min syster går 2:a året nu i Örebro. Så vi alla 3 har liksom... Vi är legendfamilj i Örebro nu. Alla lärare känner till oss. Och min pappa sa när jag började gymnasiet den dagen. Alltså när han lämnade mig. Och när mamma och pappa lämnade mig i bilen. Och bara okej, nu är du ensam. Det här kommer vara dina bästa år i livet. Och det har varit så här. Men på studenten jag var så här, pappa hade rätt. Så det var jättekul. Mina föräldrar har inte präglat deras bakgrund på mig och mina syskon, utan de har verkligen låtit oss vara de vi är. De har låtit mig bli kär i vem jag vill och bli heartbroken. Alltså gå igenom allt det där som vilken annan ungdom här får göra själv. Alltså de har inte kontrollerat vår framtid så mycket. De vill inte det. De kan ge oss tips och så, men det är vi som tar besluten i allt vi gör i slutet av dagen. Och det gjorde så att vi stack ut i Bergsjön väldigt mycket. Jämfört med mina vänner som hade föräldrar som var mer kontrollerande. Som var mer så här, ja men du ska vara hemma en viss tid. Visst, det var ju mina föräldrar också. Men eftersom de inte var... Alltså, om jag träffar en person jag var kär i så kunde jag ringa mamma direkt och bara, jag gillar den här personen. Men så var det absolut inte för mina vänner. De var ju så här, okej, jag kommer få ett stryk om jag berättar för min pappa eller mamma. Medan min mamma kom när jag var 15 och bara, det här är en kondom. Och försökte så här vara jättesvensk och vara så här. Man märkte att de var jätteobekväma. Jag är första barnet också. Jag är så här experimentet som de har kastat ut och bara, vi får se hur det här går då. Så jag stack verkligen ut i Bergsjön och det ledde till att jag från ungefär 6-7 års ålder till 12-13 blev grovt mobbad. Det var ett gäng tjejer som jag var vänner med, men jag var alltid den som blev nedtryckt i gänget. Och det gick väldigt långt. Alltså i slutet var det att det var misshandel inblandat, att de kunde ha typ så här ronder med boxningsfighter med mig. Jag var ju så liten, alltså jag var 11 år. Det är klart man inte slår tillbaka.
Så det där var skitjobbigt. Men mobbningen har verkligen alltså påverkat mig. Jag var väldigt arg som ungdom. Alltså det var ju liksom, när jag kom hem så var jag häxan hemma. När vi var i Kurdistan när jag var 13 så tvingade jag mina syskon att vara ovänner i en månad. De fick inte umgås med varandra. Det här minns jag inte. Det är de som berättade att du var häxa till storasyster. Jag bara okej. Och det var typ en sån grej som tjejerna gjorde mot mig. Att jag tog ut det på mina syskon. Men jag har inget minne av det här. Whatsoever. Men mycket möjligt. Men de umgicks i smyg och hatade på mig. Så jag är jätteglad över det. Jag inser nu i efterhand. Det hade inte med min hörselskada att göra som de sa. Det hade, alltså att de mobbade mig. Det hade inte med liksom, att jag inte var hårig nog på armen. Så de kunde mobba mig för att de tyckte att jag rakade mina armar. Alltså det kunde vara så konstiga grejer. Men det hade bara med avundsjukan om att jag hade friheten de inte hade. Want a second chance, 'cause this time around. Min drivkraft kommer nog ifrån min mamma och pappa skulle jag säga. Det kommer från hela mitt liv, allting som jag är en produkt av skulle jag säga. Och det har med mobbningen att göra, I guess. Jag har alltid varit en person som brinner för mänskliga rättigheter. Men jag har alltid varit liksom utåt för mänskliga rättigheter. Och jag tror också det har med det här, alla demonstrationer man har blivit släpad till som barn och allting. Så jag vet inte. Artister, Beyoncé, Rihanna, alla så här skriker att de är feminister. Även om det kanske är bara PR-grej för dem. Jag tar ju åt mig och blir så här: okej, jag är också det. Jag tror att allting liksom byggs på. Och det har gjort mig till den jag är. Jin Jian Azadi är en tatuering som betyder kvinna, livet, friheten. 3 prickarna skyddar mot ondska. De här 3 korsen är olika stamsymboler. Det här är symbolen för nomad. Och sen den här kammen ska liksom sålla bort det gamla och in med det nya som man har filtrerat. Mitt råd till nyanlända föräldrar är att inte försöka forma ens barns framtid för mycket. Låt barnet forma sig själv utifrån vart ni är nu. Ni får jättegärna krydda till det med er etnicitet också. Men att inte vara för besatta med att styra er barns framtid. Och varför det är så, för att man nog aldrig får reda på vad som är bäst för barnet om man inte låter barnet växa själv. Och det här är en helt annan verklighet här. Det är inte som hemlandet.